Vi på Veritas har just genomfört ett lunchsamtal. Temat har varit tillväxtregionernas förorter och samtalet har handlat mycket om hur man ska få tillväxten att just spilla över på alla stadsdelar i de här regionerna. Jag tror att en väldigt viktig kraft är att skapa bra förutsättningar för de kommersiella krafterna. Vill man ha den levande förorten, det för levande centrumet utanför city, då handlar det om att skapa bra förutsättningar. Och vad är det? Det är mycket människor, det vill säga man måste släppa fram mycket bostäder i den absoluta närheten av det här centrumet. Kollektivtrafiken kan man inte blunda för, den måste man se till att få fram, annars så blir det inte lika intressant för kommersiella aktörer att etablera sig. Så att säga, goda kommunikationer, en hög täthet, det är väldigt centralt, och att också ge de kommersiella aktörerna, typiskt handeln, olika service företag och sådär, de bästa lägena. Det ska liksom vara intressant att etablera sig. Får man in handeln, då får man in flöden, och då någonstans uppstår de mötesplatser och så blir det lite mer spännande att bo där. Vad tror du är den viktigaste framgångsfaktorn för att skapa en positiv utveckling i storstäder och i stadsdelar? Jag tror att en viktig faktor är att utgå ifrån de människor som bor och som verkar i staden, i storstaden. Och jag tycker det här seminariet idag har visat att vi kanske inte riktigt har en helt rätt eller rättvis bild av särskilt de problemområden som vi kan se att en del förorter utgör. Och där är ju människorna som bor och verkar en väldigt viktig resurs. Är man bättre runt om i världen på att liksom inte stigmatisera och inte peka ut områdena? Är vi för bra på det, så att säga, att stigmatisera våra egna områden? Jag vet inte, jag tror att det finns en föreställning som kanske inte stämmer. Det är ofta så att man är fångad i sin egen föreställning om att miljonprogram är problemområden. Men många av lösningarna på storstädernas problem ligger i utvecklingen av just de områdena. Maria, du har berättat att tillväxten går som tåget i Stockholm på många sätt, men integrationssiffrorna pekar åt fel håll. Vad kan man göra åt det här? Stockholm är ju inne i har en fantastisk tillväxt, även om det finns ganska mycket osäkerhet i omvärlden just nu. Och det kommer lister över hur innovativa vi är och att vi är en möjligheternas stad. Och, ja, många lister där vi helt enkelt toppar. Men tittar man just på integrationsområdet så ligger vi efter, och det har ju också många internationella bedömare påpekat. Jag tror att det handlar om inte en åtgärd utan ganska många, och det handlar både om politiska förändringar som att sänka trösklarna till arbetsmarknaden, att göra det lättare att komma in på arbetsmarknaden i Sverige, som jag ser som en nyckel till integration. Men sen så behöver vi nog också ett mentalt skifte. Jag lärde mig av några IT-företag nyligen att det är väldigt svårt att ha konsulter som jobbar på engelska till exempel i Stockholm, och ändå ser nog vår självbild att vi är ganska internationella. Näringslivet, du representerar näringslivet. Vad har näringslivet för ansvar i det här? Näringslivets ansvar är att driva företag och göra bra saker i sina företag. Och vad vi har idag är att vi har en ganska stor kompetensreserv i form av invandrare som inte har kommit in på arbetsmarknaden. Och självklart så måste näringslivet bidra så att de fler kan komma in och få jobb. Det är vad det handlar om. Anders Lago, ordförande från HSB, tidigare Södertäljes starke man får man väl säga. Hur ska man få tillväxten i en storstadsregion att spilla över på alla delar av regionen? Dels tror jag man måste utgå från det som finns i områdena, bygga på det. Det finns mycket småföretagsamhet. I det större perspektivet så tar det tre frågor. Det är bryta segregationen, utbilda folk. Det är bygga bostäder, det är att förbättra kommunikationerna. Kan du se att man kan få med näringslivet mer än det småskaliga näringslivet i de här utvecklingssatsningarna? Ja, och jag tycker utöver ett CSR-arbete där det ju mest har varit bidrag och kanske små insatser, så tycker jag en del företag börjar se ett kommersiellt intresse. Vi ser till exempel att man rekryterar en del med språkkunskap, med arabiska som modersmål för att använda i sin företagsamhet. Mm. Kunde du se i Södertälje att fordonsindustrin eller läkemedelsindustrin faktiskt samverkade med kommunen? Ja då, vi jobbade bra ihop både med Scania och AstraZeneca, mycket bra, mycket med de mindre företagen också. Tyvärr ska jag säga så är de dåliga på att anställa våra nyanlända. De rekryterar mycket folk, de tar in annan kompetens, men svårigheter för nyanlända flyktingar att komma in i de stora företagen.
Varför är det här en viktig fråga för HSB? Är det inte så att ni bygger och finns där egentligen folk har råd att betala för sig och så? Så enkelt är det ju inte. Vi ska förstås bygga för alla och för breda grupper. Vi ska också hitta lösningar att faktiskt komplettera miljonprogramområdena, komplettera förorterna. Och då kan man inte ta ut samma priser som i Stockholms innerstad. Så att vi behöver hitta koncept för båda delarna. Mm. Tack. Tack, tack.